Jag heter Erik Bergstrand, är 26 år gammal och kommer från småländska byn Visslanda. Efter 5,5 års studier tog jag precis examen från veterinärprogrammet. Precis som många andra så har jag haft som dröm sedan barnsben att få bli veterinär. Och det grundar väl sig i att man har haft djur under hela sin uppväxt och djur som har blivit sjuka och krävt behandlingar eller kanske till och med behöver tas bort. Och det har väl gjort att man har fått en vilja att lära sig behandla eller förhindra sjukdom hos djur. Sen så tycker jag att det är väldigt intressant också med ämnen som biologi, anatomi och fysiologi och medicin som ju är väldigt centrala i den här utbildningen också. Först och främst så tycker jag att det är väldigt kul med kombinationen av teori och praktik. Man har väldigt mycket teori i form av att man får lära sig många olika kliniska sjukdomstecken för olika sjukdomar, hur olika läkemedel fungerar och så vidare. Samtidigt som man då får träna på att sy ihop sår, lägga bandage eller lägga permanent kanyler och så vidare. Så det blir en bra mix av dem. En annan fördel med utbildningen är att man får jobba med djur såklart, vilket är ett väldigt centralt intresse för många som läser på veterinärprogrammet. Och en tredje sak är att många av lärarna är helt fantastiskt duktiga. Många av dem är veterinärer själva, ofta experter inom något område, vilket gör att man får dem som någon form av förebilder. Och de är oftast väldigt duktiga också på att se oss studenter som framtida kollegor snarare än bara en student i mängden. Ja, någonting man har fått höra mycket inför att man började läsa veterinär var ju att det skulle vara en väldigt svår och tuff utbildning. Och det stämmer väl till viss del eftersom det är väldigt mycket att plugga, det är stora kvantiteter. Men jag tror egentligen inte att utbildningen är särskilt svårare rent kunskapsmässigt än någon annan, utan det handlar väldigt mycket om att ha mycket disciplin och en bra struktur för att få ihop det. Så ja, det är en tuff utbildning, men det är inte omöjligt för någon. Jag tycker det är rätt skönt att Ultuna ligger några kilometer utanför centrala Uppsala, så man får lite känslan av att vara ute på landet fast ändå inte. Samtidigt som det inte är alls långt in till centrala Uppsala ifall man skulle vilja med buss eller cykel ta sig in för att hitta på någonting. Sen finns det många olika fina promenader ute längs Kronåsen eller Fyresån. Och på veterinärprogrammet så har vi en stor fördel att få vara i alldeles nya och fräscha lokaler. Både när det kommer till föreläsningar och när man är ute på kliniken. Det är att få jobba på en småhusklinik med hundar och katter och att få specialisera sig på hundens och kattens sjukdomar.